Hej och välkomna till Plurrans pratshow. Plurrans pratshow. Här har vi Plurran. Fast det, ja, okej. Och vi är på besök här i studion. Inte mindre än Plurran. Ja. Ja, men det är bara att köra igång då. Vi väntar. Vad vill ni ha, eller? Vi vill ha... Låt oss säga... Jag kan det mesta, hörru. Vi vill ha... Vi vill... Ja! Vi vill ha... Lire on. Ja. Ja. Ja, det vill vi ha. Nej, jag vet. Vi vill ha... Ja, eftersom du kan allt så... Nej, kan du den här Black Parade? Oh. Du kan den? Okej, okay. Vilken... Alltså, han kan allt den här snubben. Kör på, va? Är du beredd, eller? Ja, om jag är. Kan jag köra, eller? Ja, okej. Okay. Go for it. When I was a young boy, my father took me to the city to see a master burn. He said someday when you grow. Var det bra, eller? Skojar du med mig? Nej. Eller? Ja. Det var... Det är väl ändå jag som är fokus på intervjun, eller? Jag vet inte riktigt vad jag känner för det här programmet. Kanske Save Tonight, eller? Kan du den också? Okej. Eller I'm Yours, eller? Ja, okej. Okej, den drar vi. Du kan allt. Kör på. Hur fan... Är det bra? Okej, nu kommer den. Jag känner inte riktigt. Eller du kanske körde. Ja, du körde kanon. Ja, ja, men då förstår jag. Men ja. Fortsätt. Vad är... Ja. Vilken snubbe. Han tycker verkligen att han är asbra. Det är lite... Undrar om han märker att han sjunger fel. Det är ju... Okay.